filma nu, se men hade då. Ja, nu har vi då bytt stack in the water, som man brukar säga på krigiska. Vad heter du? Ja, stoppa fan inte telefonjävel. Oj, oj, vi sitter fast. Oj, vi kan ta i vattnet. Vad vill du nu? Vi sa vi får börja kriget härifrån. Ja. Vi börjar nu. Kolla! Jävlar, vad är det? It's making much water. Here is him that sat us stuck, the driver. Kolla, everybody else is leaving. We're here alone. Now they come, the blågul.